han, för ofta säger han ganska bra saker. Ja, jag tycker att de säger bra saker också. Ja, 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 men precis. På tal om bra saker. Så finns inte många här med Charlotte. Hur är det med dig då? Jo, det är bra. Ja, jag är lite nervös nu. Nej, jag ska fråga. Ja. Ja. Nej, då. Vad ska vi fråga då? Nej, men det har vi, nu har vi väl gått vidare från gårdagen. Mm. Laddar vidare. Något speciellt du gör så här innan lopp? Och ladda till liksom, tänka vidare. Ja. Ja, jag vet inte. Vi visualiserar. Ja, jag fokusera på bäven. Det är ett tips. Ja, det är. Sen har ju du alltid med dig en skotork var vi än reser. Är det så att du har väldigt fuktiga fötter? Nej, det vet jag. Men jag tycker väl att många idag har det. Men det är mer för andra att de har skotork. Ja, men det är sant. Jag har faktiskt glada. Så det är bra. Ja, nej, men du är också laddad för imorgon. Sista sträckan. Ja. Gött. Hur ser du framför dig? Hur kommer loppet vara? Kommer ni jaga? Kommer det vara klunga? Kommer Norge vara långt bakom? Hur kommer det se ut, tror du? Ja, men jag vet inte riktigt vad jag tror än. Det är skitsamma. Jag kör ändå. Om det är unga. Ja, jag vill verkligen se er sitta. Det är vi som är där. Så, ja. Jag lämnar ordet fritt.